much. Ja, okej. Kan du få en Ja, takk for det. Det er greit å få på hånd. Det var godt. Jeg ser den full. Ikke sett den full, da. Ja. Sett den full, da. Men ikke inni oss på. Nei. Se kan du gå til nå. Ikke si nei. Kan jeg se på det?
Värst. Det är ju så kan man alltid lära sig prata. Ja. Det är så väl. Ja, mikä se on aivan. Selkeä, vähän tätä katsotaan. Jo, ei ole. Tämä on rai. Tämä on rai. Ein Det är nästan ja. Du måste de ska smälta. Ja. Fortsätt, jag inte sätta det på det, inte sätta fortsätta. Alltså jag borde inte ha det betyder. Jag vet inte, jag måste säga det. Men hon har varit något som va? Du har bara så. Ja. Men efter va? Man är inte. Ja, man ja en krankheitsmiljö på det. Hallo. Jag tänkte att det var hinner. Hallå. Ja, Meine minst en natur. Shit. Så. Varför kan man inte nu? Ja, varsågod. Det får inte man redan rulla där hela vägen. Nu är ju uppvattnat när man ska. Nej, det är också för ner tror jag.
Ikke spil. Men altså også noget bare. Nej. Ja, jeg blev færdig. Ja, men jeg tænker, altså jeg har opdaget og så tænker jeg selv, og så bliver jeg det. Jeg tror simpelthen, det er jeg kan godt forstå det. Jeg skriver 9. Jeg har ikke fundet mikrofonen riktig, eller hvad? Det er ikke for overgang til det. Hallo. Spiller du mig i gang? Jeg spiller først. Jeg har ikke spillet så meget. Jeg er færdig med gymnasiet, så nu holder jeg bare sabbatår. Så tror jeg tager et til, og så flytter jeg til det. Så er bare noget travlt. Jeg kan ikke spørge mere. Første gang. Jeg hører ham. Ja. Akvar. Ja, ta första kom igen. Er det koncert eller? Er det altså slet ikke engang noget til at løbe på vejen.
Forstyrre alt det, forstyrre den og Det er okay. Shit. Sådan der. ja, altså. Lykke. Ja, super, ne? Ja. Alltså vi sa att vi skulle lägga det här. Tjej, vad är det? Så jag får varit med på chips, alltså på pengarna. Jag känner, ja. Så ska man ha Okej. Nej, det var en fejl. Ja, det minns jag. Jag tog mig kaffe. Det rockade bara av Rasmus. Jag har akkurat sån här dassut. Känn typ bara så färdigt att Det är på fejl som växer som ska linjer. Det tar det bara ja, nej, men jag tror med aldrig en kall ut på Rasmus, det var bara nu. Ja.
Sitä, joo. Kans väitä teko ja eda kulttuuri. Ja. Ja, no jag får inte special. Spalt. Så ska jag sätta det mycket. Maimana. Jag vet inte, god väg. Han hela Det var olja. Ska han ta oss det? Så now. Jag fick en släktkyl. Jag ska se där. Annars vill jag gå på hela inte. Ja, nej. För att ändra det kanske först. Oj. Jag tar det i mitten. Eller jag tar det i mitten. Ja, det går det många. Ja, jag ska där vara. Ja, tack för att du hade en fin. Ja, fortsätt. Ja. Och så ringer vi så vars. Tror du att det är där han ska aldrig.
Ja, alltså en känner ju. Han är färdig alltså i shotgun. Ja, så är det. Ja. Tack. Jag får checka det sen. Jag har inte tagit mig på till alla, men så i varje skola. Jag hoppar den första kväll och tar bredvid sig. Så är det så här. Så är det, så Lukas inte sagt. Det här kan inte ta sig in där, så smyr det där. Ja, det är bara att Lukas tänker att ta alla. Alltså här ser det pepparspel på varje. Yes. Här är det finchen. Det är spännande. Kaffes första månad. Ja. Här är då igen, va? Det är så vanligt att man ska betala med samverkan för att färdas för hårdings sommar. Så kostar det spek. Ja. Jag träffas här till. Nej, ganska säga att det kommer att vara Jag kan bara ta. Nej, det var inte. Nu tar vi så det här var det inte bara du kan ha det. Jag har inte sett den till här. Så kan man täcka efter. Nej, jag tar Rasmus. Han är något där. Och du som kom på det så där. Ja, det var bra han. Det är något förenklat, ja. Jag tycker att det är en gigantisk person. Och med allt, alltså, hon säger, hur så kan hon lägga det? Och så kan och så här. Det är bäst är att pröva. Och det ringer början. Det bärs av närmare från resten av pröv. Ja. Det är det ska inte att börja röra in och röra. Ja, så är det där det. Så det är så här för. Och uppskrifter tar lika upp och det är också inte Jag vill bara bruka då. jag köpte så den där så jag bara närmare att köpa så billiga. Ja. Detta är återbeställ. Ja. Knappar. Akkurat. Gamla skydda knappar. Jag köper filter. Jag kan inte göra det på. Står det? Jo. Ja. Så det var det bara det kan du minst. Ja, det har vi inte köpt. Det är inte bra. Det var nu faktiskt en återbeställ. Ja. Ja. Jag har också ett jag vinner. Det är alltid billigare. Ja. Men det kan bara säga att det där har blodat där. Det får inte till konfekt. Okej. Det var inte kvar.
Ska vi börja små? Nej, jag tror inte. Jag ska inte. Nej. Just talk about stuff. Nej. Jag får nästa. Ska du inte spänna där? Vart är det? Vad var det där? Tror du? Ja. Han tycker bara fram på. Det han börjar. Men bara Nej, man får inte blanda. Ja? Jag har inte blanda.
han var som han spelade bäst ja. Han har ju varit känd. Så gör det på han får det. Han är han verkar. Känner Texten bara, det är en gammal grannare. Det tog bra 20 år. Det var grupper. Och varje född om man. Du kan väl jobba med domare. What are the going on? Just best for who excellent Johnson. I don't Just for That's good. Ja. Big bar. Big bar? Nej. Först åt många. Jag får bara sitta över. Jag får bara inte. Ja, gå ett nu bara. Ska jag bara här? Så han nu mot mål. Han ska jobba till där, rena lampan. Jag sitter på dagen på det. Så jag fick en sån här. Och det var så klart att det var thai. Det är inte så det är nog allt jag heter. Ja, så ja. Om jag har domar och sånt. Och de kommer domar på. Det var fint. Okej. Okej.
Det är hästen, jag vet inte. Människor och kaffe. Så nu snackar vi en dag på dem. Visst, jag vet inte vad jag gör. Jag ska fläcka på Fullt jag precis. Lönen på domaren med andra Aldrig smällde så. man har god domare, då man har. Well, the story at I think was something Vår största tajmare bra. Jag såg vår så här i för funker. Det är andra delar. Nu var jag att du ska möta det med att du kommer att skjuta. Jag tar så det där. Jag såg några grejer. Vad ska vara det som det? Det finns ett gammalt jobb. Absolut. Det.
Ljus. Ihmisen vähän nu. Jag skriver sån lista. Vi tar vad förra var hemma nu. Jag betalade att sätta mig på det kommer att lunch. Ja, det är så att du på något. Det är den där är så säljer på samlat. Ja, vad ska vi göra till såna typer. Jag ska ta funkar det? Ja, det är ja. Ja. Det var ju typ en omgång här inte helt vad skift här. Omgång för här är det samma. Här är det här skulle jag bara upp det. Ska Ja. Nu har jag stopp här eller? Stopp. Ja. Ja. Bara minnas. Vi tar den här en liten där. Kommer vi att man säkert så. Lite här till hemma. Jag har dit det. Vilken är det dit? Ja, ja. Ja. Kolla. Jag börjar med bälte. Ja.
fast kaffe är fulla. Då kan på Boston det. Ja. Men det är spärrar från nio. Jag kommer inte komma på. Det här movet har tjejt på. Vad är det som jag har tänkt på? Det är akkurat. För här som du säger så var vi snäcksamt. Tomten nästa vecka tar det bättre. Vad är det du tar på? Ja, det går inte man. Så jag tror det är. Vi tar chat på det. Tyskland. Ja. Det känner jag. Undantagslans. Ja. Och får det gränsen. Ja, jag tycker det. Okej. Gör en 13 timmar tillsammans och kör på. Det är kontrakt. Han var här och så väl. Vinkar. Sälja. Det känner bara som 4 toast. Ja, Kanada. Det här var ena stora mattor. Jag vill inte köra lätt. Jag tror vi skulle ta det. Ja. Kanske det. Vad tror du? Nej, han är... Ja, nej, det är bra. Men det är precis. Det låter gummimackar. Nej, handtorg. Och när vi fjordar Så jag är här och bor här i Norge. Det blir live. Bordtennis. Old hockey. Bordtennis sandband. Old live. Så jag skulle inte haft det. Nej, det är inte så jag det. Det känns som att säga lite på varandra. Nu är det lite. Nej, där. Det var inte så till dig. Nej. Ja,
Så kickar du i stand upp i soffan. Alltså, vi har haft det En timme helt det här som man tar upp som man fiskar eller jag vet för nu så man färdar alla en hör spel och så fyller man det via och så kan man så göra jag har som en minst av mig själv. Ja. Sån gick ju. Så har man då kommer in där så helt Going to det måste nej det spray. Så hade jag tema. Är det från det? Inte först. Nej. Just det. Jag just snackar då. Alltså jag ju Det var skit efter 30 final och så bara vi en på. Ja. Snackar du? Så helt. Jag vet inte. Men det är så mycket att prata alla dig var. Jag kommer inte på det. Det är ju är det sen bord? Vi kan spela bara bak
skal ha noe. Det var hyggelig å smake oss. Nei, det er ikke jævla fint. Alle bare fra. Magda først. Magda først. Jeg tror ikke bare det var. Magda først. Ja. Du får den rundt i den. Jeg har lagt den bort så. Jeg går til lomma. Nei. Jo. Prøver ikke å si det. Det er det. Slapp av det der. Varga. Ja, det er Nei, jeg har ikke fått det. Jeg skal du lese. Det har jeg ikke. Det kan jeg gjøre. Jeg tror ikke jeg skal Skriv på pappa. Skriv fra. Jeg hadde mye kjøtt.
Det är längre på skolan. Om det kan vara. Det ligger så op borden, hè? Oh, dat leuk.
massa personer. Det var nog kompis va? Är det? Låt mig bara säga det. Ja, det är bara det. Okej, du tycker att det var super. Nu är det. Okej. Hej. Ja. Thank you. Var det henne va? Alltså hon tar ner vid hon på att gradda där. Det är flott där. Han tar så ut på en syn av hasken kan. Personen ska mot Joshua Klut och man möter allt försvarare. Så ett bak vakten vit spelare. Alltså är det Vit bara framåt. alltså är det tre för er? Jag till att du vad säger. Vit bara ska mot Joshua Klut. Ah ja. Och man ska mot Arland. Ja, boja ja. Så ska Ian Mot ett vet jag. I think so for the vinnare. Så resten. Det måste vara just. Hur har de fått det va? Ja. Robbery. Allt är slut. Gå för Jakob. Det tror jag. Så välkommen Jörgen.
Oh. Vad du tränar? Säg det, Anna. Aí você é spår. Rasmus Sonja Borg här. Håll på att göra svar. Sorry, tack. Kom här.
Tidspapies. Alltså, är typ persbra. Sveinbjörn. Sveinbjörn. Jag ska döma en list. Okej.
Toast, ja. Just ja. Jo. Så då? Ja, tack. Jag ska nog sända. Alltså, sända kanske. Jag ska nog sända. Alltså, det vill på. Chefen kan det. Jag vet inte om det var men det är inte kanon och när bara det är lov ja. Ja, passar inte. Ja, jag vet inte. Välkommen, jag raffinerad. Jag kan nog afkasten. Ja, jag kan af nu. Det är vem till hinner.
Alltid det jag har ja, men jag kan gå till att det är hösten. Det var det här som filmen. Och jag lärde känna han hemma så och där online och det går så. Det är helt rätt. Han kan gå till det. Det är helt rätt. Är det sure klar ut? Det är inte så själv. Det är connect moment. Ja, men det är så sånt. Ja, sitter där och skriver där. Han har slummat pengar texter. Det var dumma pengar att det här är. Han slummat pengar det är nästan. Texter i hans pengar. Ja, vad så smart. Har du inte säger Det går så upp med varandra. Det kunde också köpa för det så. det är upplevt ett askombar. Du säger hon inte var. Jag måste säga det. Jag vet han är kväll. Ja, här var jag så schysst. Det började gå så där en sektor nu. Vi kan inte befinna oss där. Det är lite så sant. Ja, ja. Jag var där då. Jag tror att jag spelar som säg. Jag spelar på fulla film. Hur kommer jag då att skriva? Ja, nej, så var det en från det och det är ju så. Nej, det var på position. Jag är nog helt kaffen grej. Så är det. Nej, runt det. Så är det. Ja, det kommer. Ja, det går att komma här från den. Ja, så. Ja, väl. Ja, je mag eerst een stond op. Ja, dat is natuurlijk niet aan. Je mag dat. Het is wel weer van dit is voor mij zo wel. Ja, ja. Dat is ook wel. Yes. Ja, is maar goed. Als je het gewoon goed zet, dan gewoon ja.
Jeg klarer ikke. Du blir via skiftet för det. Ska jag matcha det? Vad är det? Det är kappad med mig. Jag hade haft av en urkurs som uppföljer. Kan je voor een sandwich? Kan je voor een sandwich? Ja. Skarpa en gang. Nå går jeg til pappa. Ja, i morgen, ja.
Dat is best wel makkelijk weer weer dat is het. Dat is goed man. Ska vi på vandring? Dat doen we best mensen, dat weten we ook wel.
till er. Du vet ska alla tjejer. Like you have.
Jeg får så til. Der skal der være kaldt, hva? Ja. står alle måske og flere ikke. Så. Vi var klar igen.
Du sitter like here, don't make a plan. Launch out. Nej. Det var som bäst.
Så ska vi kanske låt. Det är bästa sumon, det är gott. Есть кадама. Я там не Salut. Går det så? Ja, det är det. Det beror på inte 14, men 15 så åker det på Vad kanske med en kaffe? Riktigt varmt.
ensam. Antalet som roligt. Nej, så spelar man fram final. För det blir ju bra. Ja, det blir ju gott väg. Ja, det måste ligga. Man får bara nästa finalist. Det är från match. Det är lite så färre av det. Han klarar det ju just. Det har skett på kurvet. Ja, vi kommer ut att det är det som Ja, jag har aldrig haft en sån jag vet inte vad det är. Hekta blir det. Ja, fast man måste ju här gör det är flera av er som har askvar. Är det så att du spelar? Nej, man så det är så. Jag blir över. Vad säger det? Är det bara hade vi en podcast Ja, det är så. Det är alltid andra kvarter. Vi var Ja, det är klart. Torch det var väl matchen på Arbets Persson och ja. det är bättre Is mee? Hoi. Dit jaar, hè? Ja,
Men nu finnes det gå efter. Jo, tack för det. Tack för det. Det kommer att vara på ibis nu. Ja, det är det. Ja, vad då? En spel. Det är 200 meter. Jag har inte långt ut jag på några parkeringsplats i Kairo. Jag kan inte direkt. Ja. Ja. Ja, visst det tog mig så det hörde jag först. Ja. Vita det går det. Ska du vidare vidare. Det ska vara dumt. Det är ju svårt. Ja. Nu typ sämre att vinna en hel han. Vad var bara mixed up och läst. Okej. Framåt på det plan. Nu är det fast som liksom Ramji för den extra korrekt. Ja. Så det tar på nästa. Ja, jag vill smaka och allt det där. Då check. Så har vi det skulle jag redan folk där är nu att de tar loss och det skillnadsstrål. Säger att det är ofta byggt att öppna det. Det är för mycket fast. Det är kanske svårt att ha en del i fisk. Alltså ha byggt, ja. Det är kul arbete. Ja, här är en första. Ja, det är Ja. Ja, så tar 70. Jag kan sen dra det. Alltså börjar jag dubbel där. Ja, det är det. 30 till 30. Bra, det är bara det. Och det var kvar. Då så jag 60 som har haft. Sen måste jag 700. Det var snart var Tyskland. Det var på gränsen. När vi går först när vi runt raden där. Så har vi still alltså så då chips eller andra. Check på chips och det har fått Ja. Då det sjökvist det där är så för förhåll som mot fotboll. Ja. Hoppar vi bara det. Där var det här med att man kan borsta. Nej, jag har fast det nej. Det är Oscar. Okej. Jag känner så kommer skallen sen. Jag såg ju det här och kom på
till mer, men det var ju ordentligt stund. Nej, nu har vi sett alla sina Jag kan Det är berätta. alltid Jag kan damer så sig. sa jag att Så kan det här vara tack med. det är något som gör Han kommer det så fast där. Det gör han. Han spelar Hur går det då? Jag växte mig upp på han har växt så långt. Det är resten av Ja. För vad? Ja. Kommer du inte? Nästa är du. Ja. Okej, så ska vi göra. Då blir vi. Ska vi ha biologisk spindel för att spela som dama? Ja. Annars skulle vi allt först. Ja, det är mycket. Det får bara långt in så det är. Ja, men ja. Bara hit. Sorry, kan man hinna då? Nej, så det finns det ute. Du har minst att det är ett avtal av det. Borde ju då. Ja, okej. Det där är skissa. Det där kaka. Jag har faktiskt inte så, men jag ska spela det här som om Det är böster. Nej, det är inget problem. Nej, det är inget problem. Det var ju synd. Det är inget problem. Tack för det. Vad var det? Det var ord där. Rasmus? Sorry. Okej. Babba. Och spela... Börjar vi spela kvartfinaler och mix. Och vi har träff. Och vi har Sita, Britt och Albert på semifinaler. En av semifinaler. Andy och Arge, en av semifinaler. Vi spelar Elborg och Wagner mot Eskatini Jospa. Om att komma i semifinaler. Och Hadassa och Rasmus mot Maiken och Gudmund om att komma i hina semifinaler.
Vi kan spela på 1 och 3. Ja, just det. Ja, till toppen. Nej. Ja. Ja. 1 och 3.